Ny rusning i oljepriset och det sänker ju såklart börserna i Asien. Och sen har vi en stark rapport från Rusta och Munters får ny vd och så kan vi inte låta bli att prata lite mer Kinnevik. God morgon och välkomna till Börsfrukost. Ja, god morgon, det är torsdag, det är den 12 mars och vid min sida så har jag Oskar Lindström från Danske Bank och sen har jag även Martin Blomgren från EFN här. Yes. Ja, det är stökigt, vi ser ut att gå mot en negativ öppning. Asien som sagt svaga i öppning, oljepris igen närmare $100 fatet. Vad säger det här oss? Nej, men de här strategiska lagren man ska släppa på då skulle ju trycka ner oljan var väl tanken, har inte riktigt bitit så att det kommer nog vara så här ett tag. Oljan går upp och ner och börsen följer lite med den då. Och sen har vi ju fått en rapport ifrån Rusta. Ja. Och vad säger rapporten? Ja, men det mesta var toppen där tyckte jag. Det var bra tillväxt, bra lönsamhet. Nu får de då valutan med sig. Det har tagit ett tag innan det filtrerar igenom till inköpskostnaderna. Sen tappar de lite på valutan när de säljer utanför Sverige, men nettot ser ut att vara positivt här då. Så att bra rapport, vad kan man säga, stora skor att fylla blir det ju för nästkommande vd då som är utsedd, Katrin Witzell tror jag heter, men som inte har tillträtt än. Så att, och de är i en väldigt expansiv fas och öppnar väldigt mycket butiker. Ja, bra rapport. Vad kan vi säga på konsumenten? Har du någon spaning där, Oskar? Det är trevligt att höra att ett konsumentvaruföretag går lite bättre här, för det har väl annars varit en story som vi har sett de senaste åren egentligen, att liksom hushållen lever i skuggan av pandemin och den inflationschock som man fick i och med den. Och även om inflationen har kommit ner så betyder det bara att liksom hushållens disponibla inkomster, de i alla fall, ja, de krymper inte lika snabbt längre, men de är fortfarande klämda. Och det är det man ser om man tittar på konsumenter på kontinenten, i Nordamerika. Så att det här liksom K-shaped recovery, det ojämna återhämtningen på något sätt, är någonting som dyker upp väldigt mycket när man lyssnar på globala consumer staples-företag. Och samtidigt fick vi även Clas Ohlson igår, det var starkt. Ser du några paralleller mellan? Ja, men som Oskar är inne på här, det är ju det här med lågpris och produkter som inte kostar jättemycket går bra, medan då sällan köper lite dyrare produkter. Där är konsumenterna lite rädda för att våga investera. Så att samma trend. Clas Ohlson var ju också en jättebra rapport. Båda de här aktierna, om man ska titta hur de värderas, så värderas de ju inte lågpris längre, utan de har ju P-tal en bit över 20 nu. Så att det ställer ju krav på att det här fortsätter gå bra, även om sällanköp skulle komma igång också. Så att lite högt värderade kanske båda två, men det ångar ju på väldigt bra. Och på tal om konsumenten så fick vi även kläd- och skohandelsstatistik här på morgonen. Och den är ganska svag, även om det då skylldes på vädret som så ofta. Och sen har vi ju också fått definitiva inflationssiffror som bekräftade uppgången på ungefär 1,7% i februari. Och sen då på spåret kläder och skor så har vi också fått en rapport från tyska Zalando. Hur var den, Martin? Men det var väl lite bättre än väntat, vilket är välkommet, för aktien har ju gått väldigt trögt. Det är ju ett gammalt Kinnevik-bolag, så där kom de väl ut i god tid då och slapp nedgången. Men de kan ju behöva lite tillväxt, vilket de ser ut att ha här just nu då. Är det positivt att man har knappat av en sån här klenod eller vad man ska kalla ifrån Kinnevik? Vad säger du? Ja, det är lite grann deras affärsidé att kunna köpa nytt, och för att kunna göra det så måste man ju knoppa av det gamla. Så att jag tycker väl ändå att det är bra att de har knoppat av, och nu är det ju det som alla vill se, att de kan närma sig åtminstone IPO av några av sina kärninnehav. Och det är det som har, redan innan den här senaste blanka rapporten som jag är säker på att vi kommer att prata om senare, så är det ju det som har tyngt aktien. Att man upplever att liksom avknoppning eller IPO-fönstret liksom hela tiden skjuts framför. Man hoppades att det skulle ske 2026. Nej, IPO, liksom, nu är det 2027 man pratar om istället. Och det är det som har tyngt den här aktien så att säga, redan innan blanka rapporten. Ja. Sen måste jag även nämna att Munters det vill säga Munters kommer få en ny vd där Claes Forsström då slutar senare i år. Och
ersättaren kommer internt och heter Stefan Aspman. Och han är idag affärsområdeschef för datacenter. Och Martin, vi kanske ska återkomma till det här. Jag tänker att nu öppnar börsen, så att jag ser att vi har lite svagare ifrån Munters just. Sen rusar såklart Rusta då på en positiv rapport, upp 8,4%. Samma uppgång ungefär som vi såg Clas Ohlson till slut fick igår, närmare 8%. Ja, Från en exakt. så hög nivå redan. Så att... Och sen backade klassen lite och sen så kom den tillbaka. Ja. Vi måste få se om det blir samma i Rusta helt enkelt. Och vad gäller Munters, den verkar fortsätta ner i 1,3 ner just nu. Vad säger du, Martin? Vad är dina reflektioner? Ja, men lite överraskande tycker jag det är, för att datacenter är det område som har gått väldigt bra, som är väldigt mycket fokus på och som Claes Forsström har stått och sålt in och försvarat på ett fördömligt sätt. Så på det sättet är det lite överraskande. Men samtidigt har det varit där i 7 år tror jag. Och efterträdaren här då är ansvarig för datacenter. Båda två har jobbat på Sandvik länge tidigare, känner säkert varandra därifrån. Han har varit en del i media, den här efterträdaren nu, så att de har säkert skolat in honom lite. Så att det är ett kontrollerat och naturligt val. Det är väl efter 3:e kvartalet dessutom som själva skiftet ska ske. Så det känns ju som en successionsplanering som ser ganska lyckad ut tycker jag. Och det ser ändå ut som att marknaden har börjat reagera på att det också kanske är så lite lyckat då, eftersom den är lite svagt upp. Och sen har kryptobolaget CoinShares ansökt om handelsstopp. Och de avnoterar även bolagets stamaktier då från Nasdaq Stockholm. Och det här är som en följd från det tidigare aviserade samgåendet med Vine, Hell och Odysseus. Och sen har vi fått lite tyska rapporter även från BMW som ser ut att missa på omsättningen men är starkare för övrigt. Och lite svagare från Daimler Trucks, något bättre än väntat ifrån Deutsche Bank. Så det är väl dagens stora. Och sen ser jag att Betsson är upp 2,3% ungefär, och där köper man Rhinos business to customer-verksamhet. Det är då en licens i Kanada och det här gör man för att accelerera tillväxten och verkar tas emot positivt. Om vi går tillbaka, Saab ser jag lyfter lite grann. Det gick ju svagt igår. Och det har kommit en strategiuppdatering som vi får då från det italienska försvarsbolaget Leonardo. Och det här avser då växa intäkterna till 30 miljarder euro för 2030. Från 19,5 miljarder euro som blev utfallet för 2025. Så där positivt mottagande för Saab för stunden. Och vad gäller Kinnevik, det här har ju varit en veckans snackis får vi väl kalla det kanske. Blankningsrapporter från Ningi. Det här besvarades i slutet av Kinnevik och nu har Ningi återkopplat igen och klagar och riktar fortsatt kritik. Vad handlar kritiken om i stort? Man kan dela upp den kanske. Det är en lång rapport där de så att säga kastar alla möjliga anklagelser mot Kinnevik. Men man kan väl dela upp det i 3 delar. Det ena är att AI kommer att slå mot deras mjukvarubolag eller mjukvarubolagen i deras portfölj. Det andra är att de tycker att portföljen är för högt värderad. Och det tredje är att de har gjort vad som verkar vara då liksom de har sålt 3 stycken fintechbolag i början av 2025 till en fond där man inte vet vilka ägarna är, men åtminstone den person som så att säga, står som ägare eller frontperson där är en tidigare anställd eller nyss anställd på Kinnevik. Och jag skulle säga att de här första 2 jag nämnde, det är väl liksom lite gammal skåpmat och det har ju varit anledningen till att aktien har redan innan det här handlats till en kraftig rabatt. Utan det är ju det här transaktionen med de 3 fintechbolagen och den här fonden som heter 100A. Som är det som är liksom nytt och som har kommit fram i den här rapporten. Och de här närstående transaktionerna som är med den här norrmannen som tidigare var anställd, kan man kalla det att det är en förfinad målvaktssituation? Ska vi börja med att säga att Kinnevik själva säger att det här inte är en närstående transaktion utan att det var en konkurrensutsatt transparent process när de sålde det här och att den här tidigare anställde så att säga enbart är en ansiktet utåt åt de här ägarna som inte vill tillkännage sig. Målvakt, jag tror inte man använder den termen i de här fallen, men jag tror att det kan
det kan verka så, absolut. Och finns det, tycker du, någon bäring i deras argument som de har kring att det faktiskt finns en diskrepans i värdering? Det vill säga det som portföljbolagen själva har som interna värderingar på sig själva kontra det Kinnevik sätter som bokfört värde. Det är ju viktigt att komma ihåg de olika värderingarna som görs i det här sammanhanget. Kinnevik själva, de värderar sina innehav till senaste transaktioner, antingen finansieringsrundor av själva bolaget eller av andra jämförbara bolag. Så att det är en metodik som de har använt länge och som används i branschen. Sen kan det ju vara så att sen finns det ju andra som sätter andra värderingar. Bolagen själva har ju oftast ett eget bokfört värde som redovisningsmässigt. Det kommer ju givetvis vara något väldigt annorlunda än den här marknadsvärderingen som Kinnevik gör. Och sen så har ju börsen sin värdering. Och som sagt, det här aktien handlades ju till en rabatt på 40-50% redan innan den här blanka rapporten. Så att mycket är ju redan diskonterat, det ska man ju komma ihåg. Är det rimligt att värderingarna är så olika då? Alltså bokförda värden, och nu får det kanske sitta några revisorer där ute som blir upprörda, men jag tycker att liksom bokföringen, det är en sak. Det är liksom fastlagda regler. Investerade vi i det här bolaget någon gång för länge sedan och så bygger man upp ett bokfört värde på det. Sen har vi de här andra två värdena som bägge ska vara en marknadsvärdering, det vill säga Kinneviks egna värdering utav de här innehaven och sen aktiemarknadens värdering. Och det gapet är ju någonting att ta fasta på, tycker jag. För det är två olika marknadsvärderingar och vi vet ju att när vi får värderingsgap på marknaden, då är det liksom upplagt för någon att börja titta på, kan jag stänga det här gapet? Kan jag tjäna pengar på att stänga det här gapet? Och om gapet uppstår bara en kort period, ja, men då kanske det inte drar till sig så mycket intresse. Men nu har vi liksom en lång period när det här gapet har funnits och till och med vuxit här nu senaste tiden. Och tar man bort, med för flika in, tar man bort kassan dessutom, alltså substansrabatten är jättehög redan, nästan 60%, eller tar man bort kassan så är det över 70%. Så det säger ju ganska mycket om hur lågt förtroendet är för värderingarna och affärsmodellen som den ser ut nu. Och det är ju där någonstans de skjuter in sig då i ett bolag som redan är ifrågasatt. Jag ser ju att Kinnevik handlas ner 0,7 för stunden. Alltså det går ju svagare än börsen, även idag ifrån dem. Om man istället tittar på Kinnevik, hur de har hanterat den här situationen, tycker du att man har hanterat den bra från deras håll kommunikationsmässigt? Så här, när de ska ge ett svar på det här så är det ju liksom, det är inte bara en kommunikationssvar utan det finns ju även en juridisk aspekt. Helt säkert på det här, liksom hur man besvarar det här för att undvika framtida eventuella stämningar eller vad det kan vara för någonting. Så att jag tror att de har behövt ta in jurister som har hjälpt dem att gå igenom de här stegen och det är väl det som gjorde att det tog dem lite drygt, vad blir det, 36 timmar innan vi, precis, någonting sånt, innan vi fick ett svar från dem. Det var väl 24 timmar. Ja, det tog runt ett dygn nästan från det här inom kort som de skrev. Ja, och det är väl anledningen till att det har tagit tid. Sen kan man väl tycka att de inte har lämnat ut fullständig information om den här transaktionen med de här 3 fintechbolagen. Vem eller vilka var de egentliga köparna och hur såg den här processen ut? Men det kan ju vara så att köparna har sagt att de inte vill bli offentliga personer och det finns ett kontrakt på det. Då är det liksom väldigt svårt för Kinnevik att bryta det. Sen kan man ju ifrågasätta att de borde ha gjort en sån transaktion till att börja med. Jag tänker framförallt kring bolagsstyrningen, att den blir ifrågasatt i det här också. Och hur kan bolaget återvinna marknadens förtroende? Ja, ofta är det ju liksom man behöver svara med transparens. Och det är väl det som har ifrågasatts eller som har varit en del av den här rabatten i aktien redan innan den här blankningsrapporten. Att marknaden är liksom lite svårt för att riktigt tro på de här värderingarna av de onoterade bolagen. Och det
och att man tycker att de har gjort en del affärer som kan ifrågasättas, framförallt då de här affärerna inom climate tech, där Stegra och Aira liksom har ägare som också har suttit i styrelsen. Ja, för det är ju egentligen att man vill sätta dem på börsen och sen så har det ju inte blivit rätt värderingsmässigt. Nej. Vad behöver hända för att det ska ske något positivt i det här? Men för att aktien ska börja må bättre så skulle jag säga att vi behöver först och främst se att vi börjar närma oss IPO på några av kärninnehaven. Det behöver inte ens vara deras egna kärninnehav. Det räcker med liksom framgångsrika IPOs i liknande bolag. Så att vi ser att den här liksom exitmarknaden för den här typen av tillgångar börjar öppnas upp igen. Vi hade ju ett bolag, Navan i USA, som noterades här i oktober. Tyvärr så har det gått väldigt, väldigt dåligt sedan dess. Ja, den har väl i princip halverats. Ja, lite mer nästan än så tror jag sista tiden. Så att det har inte varit någonting som har gett dem någon draghjälp. Men den typen av händelser eller omvärld, det är då vi ska kunna se liksom en återhämtning i den här aktien. Just nu ser det inte det vi ser där ute. Och samtidigt så är det lite ledarlöst. Ganni är ju på väg ut. Vem kan tänkas bli nästkommande vd? Jag har ingen insikt i det. Och de har väl uppenbarligen de hade ju inte någon som satt på lut, för då hade ju det annonserats om de hade haft en liksom klar successions... Vad skulle de behöva då? Vilken typ av vd? Problemet här som jag noterat, det är ju bristen på förtroende från marknaden. Och jag tror att det är väl någon som kan återskapa förtroendet för bolaget och dess investeringar. Det är det som man behöver liksom leta efter. Då kan jag säga, men då ska det inte vara någon som kommer från Kinnevik. Det ska ju vara en extern person. Ja, men samtidigt om man plockar in en extern person som är ett helt nytt ansikte. Det kan vara liksom svårt. Har man en uppförsbacke redan där. Och vilket mandat för den personen? Hur stora förändringar får de göra för Stina Stenbeck? Det finns ju många frågor där. Ja. Och ett lager till på den här löken, det är ju att hela AI-frossan här som kommer efter årsskiftet, det kan ju ingen ny vd komma in och förändra, utan det är ju att de stora portföljbolagen, flera av dem är ju ifrågasatta, inte för ledningen i Kinneviks del, utan det är ju hur värderingen och vilken vallgrav de har kring sin verksamhet. Det är ju ingen ny vd som kan gå in och bara fixa upp det där snabbt, så att det är en uppförsbacke. Med uppförsbacke så tänker jag, vi pratar ju utdelningsportfölj från analysgänget, får vi kalla det. Yes. Vad är det ni har kikat på och varför? Ja, men vi har skakat fram en portfölj på 10 bolag som vi tycker har skaplig värdering, skaplig direktavkastning och som kan hålla i utdelningarna framåt också. Och där har vi en fin tabell där. Ett snitt, köper man de här 10 så får man drygt 5% i direktavkastning till skaplig värdering. Så att det här är väl någonting att hålla i handen. Det är inte så att vi tror att alla de här blir kursraketer, utan det är utdelningar som man är ute efter här då. Om man gillar stabila utdelningar så tycker vi att man kan titta på de här. Antingen köpa hela om man vill det, eller då se det som inspiration för att bygga sin egen portfölj. Och det här är ju väldigt mycket, man tittar ju på utdelning, men sen finns det ju den andra aspekten, och det är ju aktieåterköp egentligen. Precis, det här är ju bara kontantutdelningen då, och fler och fler bolag gör ju aktieåterköp, så det är lätt att missa att de skiftar ut mer kapital än så här till sina ägare. Och jag skulle vilja lyfta fram Loomis som ett exempel av kontanthanteraren som ligger strax under 5% i direktavkastning. Det är bra, men tittar man på hela deras utskiftning av kapital som vi ser här, så kan man lägga aktieåterköpen ovanpå också. Då ser man att de skiftar tillbaka mycket, mycket mer, och den delen är ju lite svårare att mäta, för det gör ju att antalet aktier över tid minskar och vinsten på aktier ökar och förhoppningsvis knuffar upp aktiekursen lite då. Så att missa inte återköpen är väl budskapet då. Vad tycker du till exempel som kring aktieåterköp? Kinnevik har ju en jättestor kassa. De gör ju inte aktieåterköp direkt. Nej, och nu kommer vi tillbaka till det här värderingsgapet som någon borde vara intresserad av att vara del av att stänga. Exakt. Och då kan man tycka att framförallt så borde ju bolaget kanske börja. Här har de ju en chans att köpa väldigt billiga om någon bolag tycker att det är billigt. Ja, men någonstans så måste de ju ändå tro på de värderingar som de publicerar. Och om de tror på dem,
så är det här ett gap som utgör en möjlighet för dem. Så att det är väl det ena. Sen är det klart att de måste ju väga det mot att de har en kassa idag, men den är begränsad. Så att den har ju ett värde för att stabilisera det här bolaget, att de har en nettokassa. Så att det finns liksom ingen likviditetsrisk i den här aktien, för då hade det kunnat vara betydligt tuffare. Men sen finns det väl en mängd med andra, kanske huvudägare och andra som borde titta på möjligheter att stänga det här gapet genom att helt enkelt köpa ut det. Sen får de ju inte in några kassaflöden som de fick förr i tiden när de hade Tele2 eller Korsnäs eller Millicom som kassakon som sen kunde finansiera de här tech-investeringarna. Så att det är ju ett annat bygge idag än vad det var istället. Ja, verkligen. Det har blivit mer av ett svart hål kan jag kalla det. Slukhål. Ja, slukhål. Med det får vi tacka så mycket Oskar Lindström för att du gästade och tack Martin Blomgren för dina insikter. Och även tack till dig som tittat. Missa inte nu närmaste börslunch klockan 11.45 och sen har vi andra nyheter e5.se eller i appen. Tack för att ni tittat. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.